Hej och välkomna till från taket på Söderhallarna i södra Stockholm. Jag och Adam kommer göra lite tips till midsommar. Yes, vi ska köra 3 stycken rätter. Det kommer vara inspirerat av midsommar och det är en södersill. En sill som jag har komponerat smakmässigt. Och sen är det ett smörrebröd med en auberginesill. Så det är vegetariskt och veganskt recept. Där. Mm. Och nu ska vi göra en laxrätt på lite gravad lax och en kall dressing på pepparrot. Hur kommer det sig att just vi står här? Adam, du är... Yes, hur kommer det sig? Ja, precis. Jag är vinnare av Sveriges mästerkock och du är ju fantastiskt duktig på sill och fisk och hela den biten. Så. Ja, jag har jobbat med fisk i nästan hela mitt liv och var väl med här och startade en stor fiskaffär här i Söderhallarna redan för 30 år sedan. Ja. Var långt innan du var född. Ja, exakt. Ja. Så jag är orutinerad och du är rutinerad. Så som man kan säga. Ja, men en blandning kan ju bli väldigt bra. Ja, verkligen. Men grymt, men du skulle kunna sätta igång med sillen egentligen, eller hur? För att idag ska vi ju göra någonting som passar till en av våra populära högtider, nämligen midsommar. Och då har du tagit fram 3 recept, bara vi hjälps åt och lagar det här tillsammans. Och jag ska göra södersill och du ska göra... Jag ska göra de 2 andra rätterna då. Så det är ju smörrebrödet och laxrätten med det. Då kör vi igång. Börjar du med ditt så går jag och börjar förbereda mitt sillhantverk, som det heter. Ja. Ja, men det blir skitbra. Yes, så jag tänkte börja med dressingen till laxrätten egentligen. Och det är en kall dressing som är baserad på crème fraîche. Och sen ska vi gå in med pepparrot. Och det funkar med färsk pepparrot eller pepparrot på tub. Och idag kör vi på tub. Och jag börjar med dressingen för att... Med pepparrot så är det ju, alltså det är väldigt, den utvecklas ju, ska vi säga. Det är bra om den får stå och dra fram lite smaker. Och... Ja, men precis. Och sen om man använder färsk pepparrot så är det ju det, det är väldigt olika liksom. Alltså det, en del kan ju vara jättestark och verkligen. Och en del har legat mer i vatten och smakar mindre. Ja, men för er som inte vet om så går det att gå in på söderhallarna.se nu och handla. Och vi kommer att ha södersill och vi kommer att ha en midsommarlåda som man kan köpa direkt på webben till specialpris. Och vill man inte ha specialpris så kommer vi sälja den i vår fiskaffär här nere också, den goda södersillen som Adam har komponerat så bra. Yes, så det här är dressingen, det är superenkelt. Så det är ju crème fraîche, pepparrot, som spär vi den med vatten egentligen för att få den lösare så att det blir mer som en dressing. Så det här är lite känsla, men det är väldigt, väldigt enkelt. Så vi vill ha den ungefär som en filmjölk i konsistensen egentligen. Okej, lite mormorsdressing sådär, rinnig gräddfil. Exakt, jag ska gå in med lite kallpressad rapsolja i slutet. För det tycker jag tycker det är alltså en fantastisk grej, kallpressad. Oftast använder man ju den varmpressade till stekning och så vidare. Och den smakar egentligen ingenting. Men man kallpressar den så är den, blir den så här nötig och god. Ja. Jag brukar säga att det är Sveriges olivolja. Det är... Ja, om inte bättre skulle jag kunna säga. För ibland så är rapsolja i dressingar överlägsen. Verkligen. Jämfört med många andra oljor i alla fall. Om man har frågor då? Mm. Ja, då? Och har ni några frågor om vad vi håller på med eller vill ha några tips hur ni ska göra inför midsommar så gå in och ställ frågan i chatten så kommer vi svara så gott vi kan. Vi är inte säkra på att vi kan, men vi kan en hel del. Eller hur, Adam? Exakt, vi ska ju laga mat samtidigt. Så att, ja. Det är nästan bara tjejer som kan göra 2 saker samtidigt, men vi är ju 2 samtidigt, ja, så precis. Vi ska försöka. Det kommer gå bra. Nu ska vi se, jag sätter in den där också. Och sen är det ett auberginesillen. Och det här tycker jag är jag tycker det är sjukt gott. Ett komplement till sillen. Och just aubergine, alltså den har ju, jag tycker den har väldigt liknande liksom, textur och konsistens med sillen när man tillagar den, tycker jag. Mm. Så att det är grymt. Har ni något vegetariskt sillsubstitut på Melanders? Jajamän, vi har en satsning på en lina med 3 olika veganska sillvarianter som egentligen då inte är sill utan en kopia av det du håller på med och sen så har vi lite andra varianter. Okay. För att det är ju nämligen så att den veganska marknaden, för när jag började som kock då lagade man, då blev man nästan irriterad om det kom någon och ställde krav på att det skulle vara vegetariskt eller veganskt. Och idag så är man nästan glad för att det har blivit ett helt annat intresse om att hitta de här bra råvarorna som hjälper dem som inte äter verkligen fisk och kött, men även oss som äter fisk och kött och lära oss och bredda våra
smaklökar. Ja, men verkligen. Mm. Ofta så är det ju, jag tycker alltså grönsaker och blag eller vegetariskt, det är fantastiskt gott tycker jag. Mm. Jag tycker det är supergott. Ska du steka dem här nu eller är det som är tanken? Så vi ska, alltså vi kommer nästan fritera dem. Vi kommer gå in med väldigt mycket olja kommer vi göra. För som sill är ju en fet fisk. Och aubergine innehåller ju 0% fett vad jag vet. Ja. Så att vi vill egentligen att den ska suga upp ganska mycket av oljan. Så vi kommer steka den, sen kommer vi ta den från värmen. Kommer vi skära den i lika stora som sillbitar. Och sen ner i en 1-2-3 lag. Ja, vad härligt. Yes. Ska den vara stekt så att den är frasig eller är det steker man så den får yta i alla fall va? Alltså det spelar inte jättestor roll, men lite grann. Alltså lite yta är ju trevligt, men det är inte sådär, alltså det är inte lika viktigt som om man skulle tänka en köttbit till exempel. Så. Mest att den ska vara, den agerar som en tvättsvamp egentligen och suger upp fettet. Mm. När vi kommer till vanlig sill, vilken sill är det som, har du någon favorit bland alla dessa sorter som finns? Ja, alltså jag älskar sill. Alltså jag tycker det är en fantastisk grej och det är väldigt gott för att i alla fall jag äter det ganska sällan. Det är mest på högtider och någon gång ibland sådär. Men om jag har en favoritsill, det beror nog på årstid. Eller vad det är för slags högtid egentligen. Mm. Och på midsommar så tycker jag om liksom vanlig löksill tycker jag är fantastiskt. Jag tycker det är jättegott. Och matjessillen tycker jag är jättegod. Ja, matjessill är ju sommarns nummer ett kan jag säga. Och jag är ju sån så att när jag går på julbord till exempel, då lägger jag fokus på ett av sillen, sen är man ju nästan färdig. Ett julbord blir för mycket att ta in, men sillen är nästan det viktigaste. Och jag är en av dem som förespråkar att man ska ha sillunch minst en gång i veckan på sommaren. Det kan också ha att göra med att jag säljer sill, jag vet inte. Ja, verkligen. Ja, men det är ju gott, alltså det är ju sjukt gott, det är ju verkligen. Vi har en fråga om den. Ja. Det är någon som undrar om aubergine-sillen är passande för dem som inte så gärna går för sillen. Ja. Jo, men det, alltså, absolut det tycker jag. Alltså, gillar man inte sill, det kan ju vara att den här fiskiga smaken är en del svårt med, eller konsistensen och sådär. Men den här, alltså det kommer ju smak. Vi gör ju en lag på, jag har förberett lite här, det är ju morot, lök och sen är det ju, alltså mycket det som jag tycker identifierar sillsmaken, det är ju lagerblad och kryddpeppar. Det tycker jag smakar. Det är det som liksom definierar sillsmaken. Så man kan ju testa att göra den bara så som jag gör den. Då smakar det ändå sillen då på något vis. Den har ju den här sillkaraktären. Men gillar man inte den här smaken av lagerblad och kryddpeppar så kan man ju bara plocka ur den. Så då blir det egentligen, picklad aubergine och det är ju fantastiskt gott. Ja, och sen så är det ju all sillinläggning, eller grunden till all sillinläggning, är ju den här 1-2-3 lagen som vi pratar om, som man även picklar väldigt mycket grönsaker i. Och det är ju en del ättika, två delar socker och tre delar vatten som egentligen bara ska lösas upp. Och man kan värma upp det och se till att sockret och det liksom löses upp i blandningen. Och sen så sänker man ner då grönsaker eller fisk, i det här fallet sill som jag har gjort. Verkligen. Så ni kan komma och kolla, så får ni se hur att den har sugit upp väldigt mycket av oljan. Om man ser här, det här är ju olja, det här är ju så att den suger upp väldigt mycket och det är där vi vill åt. Nu ska jag vända den där. Det blir ju hur härligt som helst. Det här blir helt perfekt. Du har använt en speciell böna till att göra hummus. Yes, en kräm på lupinböna egentligen. Berätta lite, jag kan ingenting om lupinböna, men det kanske finns många andra. Men du kanske kan berätta lite så vi lär oss något när vi ändå håller på. Ja, men precis. Ja. Nej, men jag är väl inte expert på lupinböna sådär, men jag tycker det är väldigt gott. Det är en svensk i baljväxtfamiljen. Ja. Det är en böna ifrån Sverige och den är ganska smörig och nötig i karaktär, i smaken liksom. Påminner lite grann om kikärta kan jag misstänka, fast det är ett mycket bättre alternativ då, för att dels är den lite mer närproducerad än vad kikärtor ofta är. Verkligen. Mm. Ja, men så är det verkligen. Och det egentligen man behöver tänka på när man gör den här krämen, att de måste koka ganska länge. De måste koka ungefär 50 minuter så att man får liksom en sån här härlig slätkräm. Jag är allergisk mot krämer eller puréer som har liksom bitar i sig. Det gillar jag inte, så att den ska vara helt slät. Mm.
Så att yes. De här börjar ju bli klara. De här ska vi bara ta av nu. Mm. De är i en tallrik. Nu ska vi låta dem svala för nu är de ju otroligt varma. Vi är på taket på Söderhallarna vid Medborgarplatsen i Stockholm och det är en väldigt folklig plats här års som ni kan se. Så hänger folk och avnjuter diverse drycker och har det trevligt och solen har börjat precis svänga över till lite lätt moln, men det har varit fantastiskt varmt och härligt här idag. Det är nästan skönt att solen gick i moln lite grann. Ja visst är det så. Ja. Men du har valt att göra som ett smörrebröd då? Ja. En dansk servering av den här sillen och det tycker jag är fräckt att man tar ett steg till, att det blir en rätt av själva sillen liksom, så att det blir en enhetlig rätt som man gärna kan servera när man vill i sommar. Ja men verkligen, och det är liksom, vill man servera det family style då är det bara att slänga fram massa rågbröd och ha den här krämen vid sidan av, eller kan man plejta den liksom och ha som en trevlig lunch. Så ja. Att, ja, visst är det härligt? Mm. Är det så att jag ska börja göra lite södersill nu tycker du, eller hur lägger vi till? Ja, ja men det skulle du kunna göra faktiskt. Du skulle kunna köra igång. Ja. För då gör jag så här mina damer och herrar. Jag kommer göra ett väldigt enkelt förbättring av en inlagd sill. Jag har då köpt färdig inlagd sill. Men sen så tycker man, nej jag vill ha flera sorter. Då hittar jag på någonting. Jo, då har jag tagit Adams recept på södersill. Yes, jag kan ju förklara lite, eller smaksättningen på sillen. Ja. Egentligen bara alltså, ett sjukt roligt uppdrag att sätta upp sin egna sill. Det är en ära verkligen och den kommer ju kunna säljas i butik och på nätet. Det är ju superroligt. Men... Ja, inte bara med det. Vi säljer ju nu live kan du gå in och köpa den. Ja, och vi har den här södersillen. Och är det så att ni vill komma och handla mer sorter så kommer vi ha här på Söderhallarna i Stockholm så kan ni gå in på söderhallarna.se och handla vår södersill till rabatterat pris. Vi har också en midsommarlåda. Sen kan man komma hit så kommer vi ha den i vår butik att sälja här, Adams goda södersill. Exakt, ja, men det blir skitbra. Mm. Så att smaksättningen är egentligen, det är comté, så det är en lagrad ost som smakar väldigt mycket. Den är ganska söt och nötig i smaken. Och sen är det grönpeppar. Jag tycker det är fantastiskt gott med grönpeppar. Och sen dragon. Så egentligen tog jag bara tre grejer som jag tycker är väldigt, väldigt gott. Och sen testade jag det. Och det blev, jag tyckte det blev riktigt, riktigt gott. Ja, jag har tänkt på det. Att tar man bara saker som man egentligen själv gillar. Jag brukar säga så här. Ja, vad kan bli bättre i augusti än abborre och lite nystekta kantareller? Men det ligger mycket i det. Så kantareller, smör och sen behöver man inte ha något mer egentligen. Nej, herregud, nej, verkligen inte. Här har jag haft i majonnäs. En deciliter majonnäs, en halv deciliter crème fraîche, en halv matsked Dijon och sen så har jag i en halv matsked av spadet från den här inlagda härliga grönpepparkornen. Och grönpeppar finns ju oftast både torkad och inlagd, men just i det här fallet så tycker vi att den inlagda är lite bättre och då gör man så att man går bara lätt över med den hackade så att det inte ska bli för mycket bitar. Man vill gärna ha lite mindre bitar av den här pepparn så att den tar sig ut i sillen helt och hållet. Och när man börjar med sill så brukar man alltid börja med att man gör som en bas. Och så kan man välja, vill jag ha en klar sill eller vill jag ha en krämig sill. Och det som är fördelen med en sån här lite krämig sill att den är betydligt mer publik för er som inte är som en annan sån här hardcore sillfreak va. Utan att den är lite mer, till och med så barnen kan tycka om den. Nu vet jag inte hur mycket ungarna gillar just den här med grönpeppar. Men den får en skön twist av torkad dragon. Som passar väldigt bra med sill tycker jag. Ja, ja men verkligen. Alltså dragon, det är garanterat min favoritört. Jag tycker det är jättegod. Den är väldigt god torkad också som färsk. Nu har vi valt dragon, den torkade. Och det man kan göra, det är dels för att vi inte vill förstöra med vinäger inlagd. Mm. För att ta bort vinägen från grönpeppan. Ja. Men vill man ha lite mer drag i torkad dragon om man ska göra en bearnaise och inte hitta någon färsk. Lägg den i lite vitt vin och låt den dra så att den blir lite blöt. Då smakar den och ger ifrån sig lite mer på en gång. Men den här sillen ska ligga ända till midsommar så det behöver inte vi göra nu. Men precis, och sill generellt, så mycket vet jag om sill, jag vet inte betydligt, men att det behöver ligga en stund och dra så att smakerna liksom sätter sig gärna över natten. Generellt kan man säga så här, om ni ska göra någonting till
till midsommar så finns det ju färdiga inläggningar att köpa, men ska ni ha en egen så var ute i god tid. Så har ni, får ni lite tips av det här idag, ta gärna och lägg in er egen sill, gör er egna, men redan idag, för det kommer bara bli godare till midsommar och det håller garanterat ända till kräftskivan om det skulle vara så att det blir över. Comté, en fransk alpost. Som är, man kan välja parmesan eller du kan välja gruyère eller du kan ta en svensk ost också om du vill. Men vi har valt nu att ta en fransk ost. Yes. Och sen så tar vi då och river den här fast på fina skivan. Ja. Så att det liksom inte blir för stora klumpar av det hela tiden. Och då ska vi ha i ganska rikligt med ost. Så att jag skulle säga att det är 50 gram ost som vi lägger ner. River ner i den här sill. Blandningen. Det blir fantastiskt, fantastiskt gott. Det ser redan gott ut. Ja, men det är som att kunna ha på macka. Varsågod, smaka om det som du hade tänkt dig. Eller om det fattas något. Nej, supergod. Ja, vad härligt. I det här nu så bara har jag i den här sillen. Det är inte svårare att laga maten så här. Det är så här enkelt som det ser ut. Sen kunde vi ha varit Jamie Oliver och lyfte upp en färgburk. Men vi gör det här själva från grunden, du och jag, Adam. Ja, verkligen. Och sen sill, alltså om jag tänker rent generellt, lägga in egen sill. Alltså det är ju väldigt, väldigt, väldigt enkelt där ju. Och det går ju att experimentera, smaksättning går att experimentera sjukt mycket med. Liksom. Ja, ja, det finns inget. Det går att vara jättekreativ och testa och sådär. Och det blir oftast mycket blir gott med sill. Ja, ja, jag brukar säga att det finns, det är liksom bara fantasin som sätter gränser och ju mer man vågar testa så är det värsta är att en av mina 10 sorter varit inte bra. Men oftast är det bara goda grejer i så blir det ju väldigt gott. Verkligen. Yes, så att då är det ju den här som jag visade tidigare. Den stekte vi bara lite lätt i olja och då skär man den bara i mindre bitar sådär. Ungefär lika stora som sillbitar. Typ sådär stora. Och sen bara ner i det här med morot, rödlök, lagerblad och kryddpeppar. Nu har vi förberett lite här. En lag som jag är inne på tidigare. Och den här lagen är faktiskt, det är en del ättika, en och en halv del socker och 3 delar vatten. Jag tycker det här blir väldigt gott. Ja, jag tror liksom på det, Adam. Jag vill inte säga något annat än att du känns väldigt lovande när det gäller det här med mat. Ja. Sådär. Så enkelt är det egentligen. Och sen ska den här bara stå, den här måste stå över natten liksom. Så ser den ut. Superfin. Och vi har ju förberett här, det är ju ändå mat-tv. Så då har vi den här faktiskt som har stått, den har stått i 3-4 dagar. Då blir det lite mer rosa i färgen så där och det blir väldigt, väldigt gott. Ja. Det är sill, auberginesill. Ja, det värsta att det är sill, men visst är det härligt. Men precis. Sen Nisse, du har någon som frågar vilket land äter mest sill i världen? Så att det kanske är. Det är överlägset Sverige eller möjligtvis Holland, för man ska veta att matjes är egentligen en holländsk sill som de äter. Det är jättestort där nere så jag ska inte säga, men här uppe i Norden vet jag att nästan all sill kommer från förr Island, nu Norge, men den äts mest här i Sverige. Och det är för att vi har ju vår matjes som egentligen heter kryddsill, men det är också en fantastisk sommarsill måste jag säga. Verkligen. Och jag kan ju berätta lite om den här krämen som jag visade tidigare. Det är ju den lupinbönan. Och sen är det bara att koka den i ungefär 50 minuter i vatten. Sen är det bara att mixa med crème fraîche eller vegansk crème fraîche. Och sen smaka upp den med citronzest och citronsaft. Så vi ska smaka upp den med lite citronsaft och citronzest. Och den blir så här silkes. Det blir ungefär som en hummus i konsistensen, bara att det inte är, men med hummus är det ofta tahini eller spiskummin och paprikapulver. Så den är ganska pigg och fräsch, smakar mycket citron och den här smörigheten från den smaken som bönan har. Får jag prova en liten smygsmak av din hummus? Självklart. Låt oss smaka. Gott ju. Ja.
Det är gott. Mm. Lite salt. Ja, lite salt behövs, men annars. Väldigt trevlig konsistens. Mm, eller hur? Det är som du säger, den här, den är väldigt, den är inte en massa klumpar i, utan den är väldigt finfördelad. Ja, verkligen. Mm. Ja, precis. Den här kommer serveras ihop med smörrebröd vid sidan av. Liksom och så det är den som står för krämigheten i rätten och en del fetma också. Mm. Kommer du göra ordning som ett smörrebröd eller får folk fantisera själva? Nej, men jag lägger upp ett litet smörrebröd. Är inte det jättetrevligt? Det blir skitbra. Ja. Det blir toppen. Jag skulle kunna göra det på studs egentligen. Varför inte? Nu ska vi se om en liten tallrik. Jag kan ta den där, det är bra. Nu har vi råbröd här, och det här tycker jag också är en sån här fantastisk grej. Mm. Fantastisk grej, men fantastiskt bröd här, ja. Överlag. Väldigt, väldigt god i smaken. Så där, då har vi den här sillen här. Är det osötat eller sötat råbröd? Eller? Det är osötat. Ja. Så det är, danskarna kör ju osötat. Ja, helst. Ja, men precis. Mm. Så den är ganska syrlig i smaken liksom så. Mm. Ser ut som sill. Härligt. Så. Och det är trevligt. Jag tycker det är trevligt att få med ganska mycket av löken och moroten också. Jag tycker det är jättegott. Ja, de där blir ju inte dumma när de har legat drag åt sig. Nej, verkligen inte. Ska vi se. Få upp lite. Det är väldigt, väldigt, om man tittar på den, det är ju extremt lit sill. Så. Så där. Ska vi torka av lite här. Ska vi toppa den här med lite med, vi ska egentligen toppa båda rätterna. Jag tycker det är trevligt på sommaren och runt midsommar tycker jag det är väldigt trevligt att garnera med, ja, med lite blommor och ja, men färska örter tycker jag också är en så här otroligt trevlig sak. Framförallt blommor på sommaren, det lyfter och det skapar en bra liksom, stämning. Ja, det är ju så att man äter ju en hel del med ögat. Ja, visst, det är så. Eller till 70%. Så man får inte slarva med uppläggningarna. Verkligen inte. Då lägger vi en liten klick här bara. Så där. Och så ska vi toppa den med lite blommor. Det här tycker jag, om alltså man skulle bjuda hem lite vänner och så där, eller släktingar, då kan man ändå på en lunch liksom, man lägga upp lite fint. Det är ändå trevligt tycker jag, och det skapar också en så här bra stämning och det blir inbjudande verkligen. Mm, och stämning är ju viktigare och viktigare i en måltid idag än jag som har varit med resan ifrån 80-talet till nu har jag upptäckt att folk har ju, alltså idag skulle du inte kunna öppna en krog och ha stor, liten och mellan stark öl, utan du ska ha en hel meny med olika ölsorter och det ska vara hipp och hopp och ale och dit. Va? Men det också ligger rätt mycket i att det ska vara bra stämning. Ja, men verkligen, alltså i alla fall när jag går ut och äter då det är minst, maten är viktig, men stämningen och där man får med känslan är ju, tycker jag, nästan viktigare. Ja. Och det är så härligt, för folk är ju så otroligt mycket mer medvetna idag och frågar efter vad det är för druva eller vad kommer sillen eller från, eller vad har ni för vegetariskt alternativ eller veganskt alternativ eller alkoholfritt och så. Nyfikenheten är stor där ute hos er människor, och det glädjer oss som jobbar med det, därför att om ni blir bättre måste vi bli ännu bättre, så att det är bara att kämpa på. Yes, så ska vi göra ett litet hål i, ja, nu, det blåser här så det är inte alls tacksamt, men så vi gör ett litet hål i den där, så ska vi gå i faktiskt med lite, vi kommer båda ha kalvbrässarapsolja i båda två, så vi går i med lite sådär. Då var den klar. Det är trevligt, ett litet smörrebröd. Ja. Och det är väldigt, alltså det är otroligt enkel den här rätten här. Ja, men det är desto bättre, verkligen, eller hur? Verkligen. Så här har jag lagt upp den här södersillen nu också, att man innan man serverar, eller precis innan man serverar, så lägger man på lite nyhackade örter. Jag tog dill, för det var det vi hade i det här på taket på Söderhallarna. Så var det dillen som hägrade, och då tog jag det. Men det ser rätt trevligt ut med det där lilla extra som gör att man känner att det här ser gott ut. Det kan man testa. Verkligen. Det lyfter ju lite mer liksom för ögat. Sådär. Sådär. Ja, exakt. Alla mina fina blommor blåser bort här. Men det är okej. Okay. Så ja. Nu är det i alla fall action på taket. Verkligen. Mm. Sådär. Ska vi prata gravlax? Yes, varför inte? Mm. Har du någon, vad är din favoritlax på midsommarbordet? Har du någon? Jag tycker ju gravad lax är kanske världens godaste laxanrättning.
i sig, men då brukar jag antingen ha det som på midsommar, men också som förut, bara ett smörstekt vitt bröd, några skivor gravlax, ett varm med pepparkvarn och om man vill en liten hovmästarsås till. Och jag vet att det låter tråkigt, men det är så gott så det behöver man inte ta bort. Det är lite grann som löjrom, det går inte att bli bättre som förrätt och framförallt inte sommartid. Man kan också ha den som rimmad lax, eller som ni som tänker grilla, så är det jättegott att grilla gravlax. Och om man bestämmer sig för att grilla gravad lax, så gör det, men lämna en kärna kvar, för annars blir det jättesalt. Det har jag aldrig sett, att grilla gravlax. Ja, jättegott. Det måste jag testa. Det låter sjukt gott. Ja, det är helt suveränt. Ja, men gravlaxen är, jag också personligen tycker, är fantastiskt gott med gravlax. Mm. Min morfar, han är grym på all typ av lax och sådär. Han är helt fantastisk. Och gravlaxen är alltid så här på midsommar eller på julen eller vad det är. Liksom. Hela släkten bara, vi ser fram emot morfars lax. Så, herregud, vad trevligt. Ja, verkligen. Ja. Så det är superkul. Så där har vi gravat lax här. Mm. Och jag tycker, precis som du var inne på tidigare, att har man liksom en extremt god råvaru, då behöver man inte ha så jäkla mycket olika grejer som stör egentligen. Så det kommer vara den här dressingen. Den kommer vi ha toppen med lite för att få lite textur. Då har vi smulat råbrödet och sen har vi bara stekt det. Så det är crust liksom. Ja, exakt. Så det blir lite krispigt. Det använder jag jättemycket. Det kan man ha i sallader eller i såna här rätter eller på pasta. Jättegott. Ja, det är helt suveränt att göra. Även om ni har kavring hemma så börjar det bli gammalt. Stek ner den och gör så att den steker ur allting. Då håller den och så kan man ha den som en tillsättning och får just den här texturen. Att ibland så kan man lyfta upp en dressing eller vad som helst med det för att få någonting att tugga i. Verkligen. Jag börjar med att lägga lite sån här. Det här blir som en liten rätt. Den här kan man göra, om man tänker på midsommarbord, den här kan man göra till en liten rätt och sen servera lite potatis, färskpotatis bredvid. Eller så kan man lägga upp det på ett större fat, så får man ta liksom som en buffé. Och det går att göra med båda rätterna. Mm. Så där. Och då är den här dressingen, vi kan ju provsmaka den. Du får en, ja, du tar den här själv. Jag tror vi ska salta den lite. Men den är supergott ju. Oj, vad pepparoten kom. Mm. Gott. Supergott. Mm. Inte för mycket va? Nej, tvär. Nej, vad bra. Jag är starkare än vad du tror. Ja, så jag hade kunnat tagit lite till, men det var väldigt gott. Ja. Jag tror att den nivån ska man ha när man bjuder andra. Ja. Sen går vi in med den här rapsoljan här. Okej. Okay. Direkt ner här. Spräcker den eller? Yes, så fint som det heter på kockspråk. Ja, spräcker den. Ja, visst, det är bra varje gång man gör bearnaise att man spräcker den. Ja. Sådär. Och glöm inte nu, ni som sitter där hemma, att ni kan gå in på söderhallarna.se, Salehall Live, och handla live shopping. Och då kan ni köpa de här, i alla fall södersillen, kan man köpa på live shopping. Och sen så finns recepten och ni kan ställa frågor på chatten och ni kan passa på. För det är inte varje dag man får stå så här nära Sveriges mästerkock och få små inspirationstips till midsommar. Precis. Fruktansvärt trevligt. Det är kul att det finns en generation med trevliga människor som kommer också. Ja. Jag har en fråga. Ja? Förutom lax och sill, vad måste man ha på midsommar? Jordgubbar. Snaps. Nej, jordgubbar och grädde tycker jag. Det tycker jag är fantastiskt gott. Ja, och färsk potatis. Och var noga med vilken potatis. Alltså, fråga sätt när ni köper potatis, precis som när ni frågar kött. Är den här god? Är den mjöl? Är den fast? Och så den färska potatis ska gärna vara lite gulton i. För då håller den och kokar och blir så här smörigt krämig. Och jag får ibland frågan vilket är världens godaste smakkombination. Då säger jag en av Sveriges godaste är när vi har vår färsk potatis med lite smör och några korn med flingsalt. Då behöver man inte ha något annat. Det blåser upp till storm här nästan, så vi får se om vi får på de här. Vi får trycka fast dem. Ja, exakt. Mm. Sådär. Och den dressingen, vad var det nu? Jag påminner om. Nej, men den är baserad på crème fraîche. Och sen är det, så det är bara crème fraîche. Sen spär man den med vatten så den blir lite lösare. Och sen är det pepparrot. Det funkar med pepparrot på tub eller färsk pepparrot. Ja, och då var det ganska viktigt att den fick lägga och dra en liten stund så att pepparroten kom fram. Verkligen. Det var därför du började med den, eller hur? Exakt, för den utvecklas ju väldigt olika. Liksom, så.
Jag vet inte hur många nya tittare har kommit, men för er nya tittare så är det jag, Nisse Molinder och Adam Thulin som står här på taket på Söderhallarna och gör små midsommartips som ni ska ta åt er där hemma. Och det är Saluhall Live och man kan gå in på söderhallarna.se och handla och beställa och passa på. Det är lite specialpris där nu just för er. Yes, nu börjar jag bli klar här. Jag kämpar mot vinden, men jag har fått på några lite grejer varje fall. Sådär. Det ser ändå trevligt ut. Sådär, då har vi dem. Det gick ju bra ju. Ja, vad förväntan. Jag tycker det var, resultatet måste jag säga är ju... De här finns ju då som recept att gå in och kolla. Mm. Och sen så, men det känns väldigt somrigt, eller hur? Verkligen, jag tycker det är osar sommar. Verkligen, man vill ju bara äta på en gång. Så är det. Verkligen. Och jag tycker ju att det är väldigt skoj att vi vänder oss också till en ny generation. Så det är inte bara att det är lite veganskt, det är lite nya smaker, det är lite närproducerat. Och där tycker jag att jag har gjort jätteklokt. Och jag känner ju så här, det lilla jag träffar dig nu så förstår jag att du vann den där tävlingen. För jag tycker att du är helt rätt ute med din inställning. Och sen så att du är ödmjuk, du är inte hela världen. Jag tycker det är väldigt trevligt att få träffa dig. Ja, detsamma verkligen. Mm. Men det har varit extremt roligt och en ära att få vara här med dig också och laga sill. Du är ändå kungen av sill, får man säga. Ja, det kan man väl vara glad för det. Tack för det. Ja. Ja, jag vet inte om ni har några mer frågor där hemma, så passa på och ställ dem nu innan vi regnet kommer här på taket på Söderhallarna. Det känns som det kommer börja regna alldeles strax här. Ja. Så att, men vi kan väl börja avrunda egentligen, eller? Vi har en fråga. Ja. Det med blommorna. Vi har som undrar, hur vet man vilka som är ätbara? Ja, det där, ja, men det går ju bara att googla. Det var det första jag tänkte på. Alltså, googla vad som är ätbart, men jag köper de här i butik, ja. Så att det finns lite väl sorterade butiker och sen kan man också fråga butiken om man liksom kan ta in ätbara blommor. Men jag vet att tagetes går att äta och det finns ju typ överallt. Och det är jättegott ju. Sådär. Ja, glad midsommar allihopa. Ja men verkligen, det har varit superroligt och haft er här. Och vi är nöjda och glada, hoppas vi har inspirerat er lite grann i varje fall. Så önskar vi er en toppen midsommar. Ja, du har inspirerat mig i alla fall. Ja, det är bra.